om jag inte ska lyssna på mina tankar? Vad ska då guida mig i livet? Vad ska jag lyssna på för någonting? Det är ju en väldigt relevant fråga som kan uppstå när vi praktiserar. När vi praktiserar medvetenhet, meditation. Genom meditationen så lär vi oss att vara mer objektiva. Att se oss själva, våra tankar, våra känslor mer utifrån. Men i vår vardag så finns ju alla de här känslorna, alla tankarna, och vi har ju lärt oss att det är de som ska leda oss igenom livet. Våra inre tankar om vad ska jag göra, vilka beslut ska jag ta, vad är bäst för mig. Vi analyserar, vi grubblar, vi känner, vi upplever. Och så tar vi ett beslut utifrån en process. Eller utifrån en spontanitet. En känsla i stunden. Jag köper den här, eller det här, hit går jag. Det här är min magkänsla, säger mig att det här är rätt. Och när livet är som mest utmanande, när vi ställs inför något slags vägskäl i livet, då kan vi komma närmare att vilja förstå, att ha någonting att luta oss emot, att bli vägledda. Vi kan också komma närmare djupdyka i våra känslor och liksom dväljas i dem, i ångest, i rädsla, i ilska. Vi liksom tar överhand över oss i de här vägskälen. Har vi en meditationspraktik bakom oss, så kanske den kan hjälpa oss igenom vissa vägskäl. Att vi mediterar, vi landar. När vi får den här pausen i livet. Det är väldigt viktigt med de här pauserna för att kunna fatta kloka beslut. Det här att jag sover på saken, det är inte dumt. Men ibland spelar det ingen roll. Vi kan sova på saken, vi kan ta en paus, vi kan göra vår yoga, vi kan meditera. Vi kan göra alla de där sakerna vi har lärt oss. Och ändå så känns det som att flödet inte finns. Känner oss hämmade, vilsna, avklippta från roten, från stabiliteten, liksom svävande. Det kan upplevas obehagligt. Hur kommer vi nära upplevelsen utav att det finns någonting större? Utav att vi blir guidade genom livet, att det som händer är en del utav det livet som vi ska leva. Att vi får den här starka tilliten till det.
Om du blundar. Just nu. Och så ställer du dig själv frågan, hur känns det i kroppen just nu? Var känns det i kroppen? Och så tar du in den här upplevelsen genom dina kroppsliga sinnen. Känner med din kropp. Upplevelsen är ifrån kroppen och inte från huvudet och ner i kroppen. Du kan känna förnimmelser, tryck, pulsering, värmekyla. Vem är det som upplever? Är nästa fråga. Vem är det som upplever din kropp? Här kanske du upplever en stark jag-identitet. Ja, det är ju jag som upplever det här. Jag kan känna att jag är här i min kropp och jag upplever de här olika förnimmelserna. Men om du går ett steg till. Den här upplevelsen. Det här jaget. Vad badar det i för någonting? Känn en vidare upplevelse. Det här jaget. Den här kroppen. Var finns den? Vad är det runt omkring? Vad är det inuti? Du kan liksom känna hur kanterna suddas ut, att det inte är så tydligt var kroppen slutar och börjar någonstans. Att det finns någonting brusande, som en brusande energi som håller allting. Och samtidigt så håller den inte, utan det bara är. Och där befinner du dig. Och där är du en del utav. Så när vi har möjlighet att pausa in i den här vidare upplevelsen. Då förstår du att du är inte dina tankar. Dina tankar är en del utav energivågor som rör sig i det här utrymmet, i det här spacet. Och det kan ju kännas väldigt främmande, kanske framförallt om man inte har gjort så mycket meditation. Men det spelar egentligen ingen roll hur mycket meditation du har gjort, för att alla kan uppleva det här. Om du bara sluter dina ögon och först känner kroppen. Känner känslan, det somatiska. Och sen tar du ett steg till och upplever var kroppen är. Och det här är ju lättare att göra när vi är i en tyst, skön, trygg miljö. I en yogastudio, i vårt meditationsrum eller någon annanstans ute i naturen. Men när vi är i de här situationerna som vi kanske sen ångrar,
när vi säger någonting, när vi känner oss stressade, pressade, när vi har ångest, när vi är ensamma, när vi känner oss övergivna, när tankarna bara tar överhand och det känns som att allting som är där inne bara är sant. Det är bara sanningar som spelas upp och känns nedtryckande och tungt. Hur gör vi? Hur gör vi för att påminna oss om det här i stridens hetta? Går det? Jag tror att det handlar om övning. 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 Påminnelse, påminnelse, påminnelse. Jag vet inte om det någonsin tar slut. Jag vet inte om det finns någon person som är i ett helt fullt medvetande tillstånd hela tiden. Och aldrig ångrar. Aldrig säger någonting. Aldrig går in i affektion och jag tror att det är det här som är praktiken, den andliga praktiken, att vi tränar på det här. När vi är med oss själva så att vi lättare kan ta det in i mötet med andra och in i mötet med oss själva, för det handlar inte bara om i mötet med andra, utan när vi sitter själva, när livet känns extremt tungt. Det kan också kännas som att vi får mycket att bära när vi ska hjälpa oss själva. Det kan kännas kanske ensamt. Att ja, jag ska bära min sorg och min smärta och jag kanske inte har någon att dela allt det här med. Och så ska jag samtidigt liksom träna på den här medvetenheten. Och har jag misslyckats då när jag inte får till medvetenheten, när mina känslor tar överhand och jag mår så där dåligt, ska jag sedan slå på mig själv eller känna skam eller skuld för att jag inte lyckades den där gången när tårarna rann och ångesten var så stor så jag kunde inte sova? Jag tror någonstans att liksom det är ju en del av livet. De här stora svårigheterna som vi går igenom. Olika människor får olika svårigheter till sig i livet. Men det är ju ingen som är förskonad från svårigheter. Och det är som att det är processer som ska igenom. Precis som glädje och kärlek också en del av de här polariteterna. Så liksom, vi får ju med oss allt det här i livet och vi vet ju det. Speciellt om vi har levt några år. Och desto mer vi lever, desto mer förstår vi att okej, det är en ständig process. Det kommer tillbaks, det återkommer igen och igen och igen. Och jag vet att en av mina meditationslärare, han sa att ja, det är ju som gamla vänner som du kan liksom kroka arm med. Ja, där kommer ångesten igen. Jag känner dig. Jag vet vem du är. Jag låter dig sitta med mig en stund. Det är okej. Och det är också okej när jag inte är medveten om att det är en gammal vän som kommer, utan det bara tar helt överhand. Men vi vet ju också att när vi kan vara medvetna i mötet med andra eller i mötet med oss själva, det blir en väldigt fin, varm, behaglig känsla. En omhuldande värme. Och det är så skönt. Så ja, vi kan liksom vara i våran smärta och låta smärtan får komma. Låta den här smärtan vara en del av livet. Säga fel. Ångra oss. Inte alltid vara så lyckade i mötet med andra. Kan vi ha
ödmjukhet och tålamod med oss själva? Kan vi ta hjälp av djur som är omkring oss? Kan vi ta hjälp av naturen, vänner? Kanske en person som du inte känner. Ibland så kommer hjälpen där vi minst anar det. Kan du då se att det är en gåva? En gåva till dig för att ta dig igenom ytterligare en del, ytterligare en process i ditt liv. Det är ju komplext, liksom att leva. Vi föds in i den här kaotiska världen utav föränderlighet. Vi vet inte vad som ska hända. Vi vet inte ens vad som ska hända i nästa ögonblick. Och vi vet definitivt inte vad som kommer att hända efter att livet är färdigt. Vi mister människor vi älskar. Vi blir sårade. Det finns så mycket smärta och mycket glädje. Kan vi ta tillvara på glädjen och värmen? Kan vi känna att allting är en del utav energier som rör sig i vårat sinne, i våran kropp? Så vi bara avslutar genom att landa så du kan sluta dina ögon igen. Känna tyngden av kroppen mot underlaget. Stabiliteten neråt. Kontakten med det du sitter på. Och du kan känna förnimmelserna i din kropp. Huden. Innanför huden. Livet i din kropp. Du kan känna andetaget som rör sig inuti dig. Smaken i munnen. Ljuden omkring dig. Och känslorna. Kanske en stark känsla någonstans. Kanske ingen speciell känsla just nu. Kanske en upplevelse utav apati. Och du kan uppleva dina tankar. Du kan uppleva tankarna i den här rymden som är du. Känslorna får vara i den här rymden som är du. Och du får vara med allt det som är. Och du behöver inte förändra någonting. Du bara sitter med det som är. Du bara sitter med det som är. Tillåter. Du behöver inte känna att du ska någonstans eller lösa någonting. Du behöver inte uppleva att du är medveten. Att du kan se medvetenheten. Bara vara. Bara tillåt. Känn förnimmelserna. Känn din kropp. Upplev rymden omkring dig. Rymden i kroppen. Kontakten. Upplevelsen.
Sitt en stund till om du vill. Bara vara i det som är du. Tillåt. Ta hand om dig idag. Omhulda dig själv.